Under kursen ska man lära sig användandet av en simuleringsverktyg som hjälper att analysera flödesanalys. Med ett sådant verktyg så kan man räkna fram olika parametrar som bottlenecks, throughput, men samtidigt kan man också prediktera, alltså förutspå, hur stort en viss buffer eller lager borde vara. Jag rekommenderar att professionals från industri läser just denna kurs, för att då kan man vara med på den nya vågen, alltså den nya digitaliseringsvågen som pågår just nu. I nuläget är alla maskiner som finns i ett produktionssystem, i alla fall alla nya maskiner, uppkopplade. Så man kan få ut mer information och data ur en tillverkningsmaskin. Och just med denna kurs så ser man hur man kan använda sån data för att optimera sin produktionsflöde. Upplägget just i kursen är ju flexibel. Vi ser till att spela in olika föreläsningar och olika, vi kallar det ju för simuleringslabbar. Och sen kommer man som deltagare på plats här i Växjö 3 gånger under kursens gång.